Då kör vi. Det är inte varje dag som Anders Bagge bönar och ber för att bli av med en guldbiljett. Okej, yes! Men han hade sina skäl. Carolina är utan överdrift den mest kompetenta sångerskan vi har i startfältet. På slutaudition fick vi se Carolina sjunga sig vidare via en duell mellan henne och Joy. Du har gått vidare. Grattis. Och i kvalet bjöd hon på ett riktigt idolögonblick. Bra, jag älskar dig. Carolina! Att sitta här och vara finalist i Idol 2009, det är absolut fantastiskt och det största jag någonsin varit med om. Jag skulle inte vilja vara någon annanstans än här. Ikväll så kommer jag ge hjärnet för att förmedla party. Gör er redo att dansa loss. Här kommer Carolina, kjolen och låten Just Dance. Carolina med Lady Gagas Just Dance. Och Andreas...